Det är viktigt att det är en stor applåd. Man har bara tränat sig i box i 6 veckor. Så det är ju bra! De fyra sista ronden! Box! Pontus. Snabb i vänster. Bra! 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 Jobba! Jobba! Snyggt där! Snabba plag. Upp och hålla garden. Guard. Guard. Han har på avstånd med en lång rak. Bra, fortsätt! Då håller man på avstånd. Nano! Fortsätt Nano, bra! Kom igen! Håll han på avstånd, ta fram grabben! Jag har inte honom som du ska. Jag har inte honom, men låt han komma och hålla bort med jappen. Kom igen. Tack. Håll på sådär. Bra, Garen. Håll borta. Kom igen, bestämda slag. Bra! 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 Ja, går det? Ja, om vi kan byta så kan jag sitta och räkna. Ja, men visst är det jag. Kan vi räkna så mycket du kan? Ja, också inte mitten. Erika! Jag tittar på den som inringar. Alltså. Nej, men säg direkt. Ja, eller hur? Ronden är Nano. Wow! Garre! Garre! You can do it! I believe in you! Ja,